Ja, tjenopas, Sendron One. Jemok, välkomna ska just du där. Var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som vi ser på skämmes här med Fortnite. Och i dagens video så kör vi ännu ett minigame på Playground med mina vänner. Det ska finnas också länkar i beskrivningen. Ja, och minigame vi kör idag heter Michael Myers. Och det går ut på liksom att man är i en stor bana. Och sen har man massa olika rum och massa olika liksom dörrar. Och en kille är Michael. Och liksom resten är personer som ska gömma sig inne i de här rummen eller liksom försöka överleva under 3 minuters gång. Och vi liksom ändrar reglerna under spelets gång. Men vill ni se mer sådana här lite minigames, så dra jättegärna en tumme på videon. Och kommentera också lite andra minigames du kan köra under min livestream. Och det finns också länkar i beskrivningen till det. Vi nådde också över 2000 likes på förra videon, så dra jättegärna en tumme på videon. Skulle kunna nå över 2000 likes igen, skulle det vara super nice i alla fall. Och det går ut på liksom att om Michael liksom dör allihopa inne i banan så får han 1 poäng. Om en av dem överlever under de här 3 minuterna får de också 1 poäng. Så liksom det går ut på att man får lite poäng och liksom, så liksom det blir en liten tävling i alla meningen vi kör. Så dra en tumme upp på det som jag sa. Så går videon och kör vi. Let's go! Nu är det 33 exakt. Nu kör vi. Okej, nu glömmer jag ta klockan, skitsamma. Men 33 exakt. Ja, ja, fan. Va? Ponta! So what? Åh nej! Åh nej, jag dör! Ah! Mamma, mamma, mamma! Ah! Var kom du ifrån? Spring! Nej! Nej! Nu var David! Det är lugnt, boys. Jag har det här. Vinn det här nu! Där ser. Det är jävla kul att kolla uppifrån. Ja, jag vet. Jag ser dock inte vad du är. Ser jag inte dig. Oh, wow, han sitter med kampan och sånt. David har inte ens i banan. Oh, wow. Han är slutat för. Ja, du. Didi, du har 1 minut på dig. Okej, sista minuten måste jag springa då, eller? Så att jag kan kampa hela tiden. Ja. Vi kör så. Ja, där var det. Känner ingen press nu. Kolla, kolla. Jag gjorde så här. Så. Så jag var så här. Så bara. Hej. Okej, men jag måste springa nu. Jag vill inte bara sitta med 40 sekunder till. Hej, för att vi sitter här för vänta. Planeo mot Akronis och välkommen till The Ginger Army. Vi sitter hypetet för Planeo för Sub. Let's go! Tack för din sub. Tack för din Twitch Prime sub. Kingen är du, mannen. Så jävla kul att kolla. Spring, David. Eller 10 sekunder kvar, 10 sekunder kvar. Kom igen. Åh, David! Klarar det. Bra spelat. Han satt i kampen för länge. Okej, det är en minut. Eller får man kampa inte alls? Jo, men man får ju stå still. Men efter 1 minut så måste man röra på sig. Alltså sista minuten måste man börja springa. Ja, he's coming for you with a pizza. 3, 2, 1. Let's go! Fan! Nej!
Nej! Fonta! Yes! Fonta dör för hela tiden. Nej! Vad ska vi ge? Nu var Fredrik kvar. Och jag fan 1,30 på mig, va? Ja, där. 1,40 typ. Hej hej! Kom hit! Hej! Nej, va? Nej, alltså, det går inte träffa! Alltså, va? Alltså, det går inte träffa! Vad är det här? Det är fullt ett spel! Best aim ever. Alltså, ni anar inte vilka skjuter jag mot er. Yes! Stänga dörren på mig själv så går det inte att gå in. Alltså, det där spelet sen. Ja, men vi känner nu då? Alltså, det går inte. Alltså, jag fattar inte hur du hinner med det här. När jag själv springer efter dig, då går det fan inte här. Jag tycker att avsätta hänga med. Lässa gå. Nu kör vi. Japp, kör på. Fan, ska jag köra taktiskt nu alltså. Ska jag göra det. Jag kör astaktiskt nu. Lite fet kanske, jag vet inte. Kom igen, efter en minut måste... Oh, jävlar! Kom inte till mig nu. Okej, okay, nu klappa. Måste vi börja springa, va? Har du gått 2 minuter nu? Ja, spring. 45-30 är sista. Och du får springa nu alltså. Du kör 1,5. Nu är det bara springa då alltså. Åh! Oh! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Uh-oh. Okej, okay, så han har 40 minuter på sig att döda oss. 40 minuter? Nej, 40 sekunder menar jag. 45, vänta, när började vi? Vi började prick, vi började 47. Ja, det gjorde vi fan, då är det 40... 30 sekunder på sig. Va? 44 är det. 44, då är det slutet. Ja, just det, okej. Okay. Skönt. Alltså, det här är inte one shot. Man har 10 HP kvar om du träffar ett, om du inte träffar i huvudet. Spring, Fredrik! Men då börjar jag springa nu. För det är ju 1 minut från mig nu. Ja, nu. Ja, sant. Nu måste vi springa. Åh, oh, Fredrik! Spring! Jag måste bara springa runt här och bara chilla. Va? Jag fick klara 40 sekunder! Oh my god! Oh my god, vad ska jag göra? Fuck där. Nej! Alltså, det ser, hur fan kan de ladda om samtidigt med dörren? Så är det inte för mig, eller? Oh. Spring! Seriöst? Jag hör fan inte. Hur kan han reloada samtidigt att han öppnar dörren? Det vet jag inte. Han är snabb. För att han typ, när du sprang iväg och sprang runt, då vände han och sprang runt på andra sidan som det var öppnade. Jävla pissspel. Oj. Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Nej!
10. Kom igen. Nej. Yes, jag vann. Nej. Yes. En sekund för sen. Yes. Jag har 2 poäng. Let's go. Det var så nära. Okej, nu Davids tur. Är vi redo? Det blir natt också på isen. Nu, ja precis, så blir det mörkt också. Himmi får David döda alla på en gång. Jävlar. Jag måste vara tyst så länge. Vänta! Nu har Pontus paniken. Nej! Nej! Oh my god! Tror jag inte. David! David, behind you! Nej, vad säger du sådär för? Sätta timingen! Du var bakom han! Du ska sätta timingen! Noll att du var bort! Du ska sätta timingen! Oh my god! Noll! Okej, om tättskunden måste springa hela tiden. Jag sa så enbart för att jag såg över brasan. Oh my god! Alltså, du försvinn David! Ah! Jag ska inte svara. Nej. Åh, oh, alltså. Ni måste springa nu. Ja, jag springer för fullt. Oh, nice. Ja. Bra. Så det är skit. Jag säger det, är hur jävla svårt för mig att fatta inte hur de lyckas. Jag kommer inte störa någon. Alltså. Jag har redan sprungit ut i 3 minuter. Oh my god. Du har 40 sekunder på dig, David. Jag är 1 HP. Oh! Oh! Oh shit! Vänta, vad? Vad fan tar ni vägen? Fly! Alltså det här är för lite tid alltså. Nej, men jag klarar det för fan. What the fuck? Det var svårt. För lite tid, brorsan. 10 sekunder kvar. Kommer alla klara sig? Ja. Alltså, jag träffar inte en enda bur. Jag ska försöka bara noscope. Jag skoppar inte in detta. Nej, alltså, jag noscope också. Och vi vann! Wow. Bullshit-spel. Alltså, fuck det här. Okej, nu är det ett Fredriks tur. Nu ställer. Du måste typ köra nu så hinner. Ja, jag försöker till 29, för om och då, nu kör vi, let's go. Kör vi nu? Ja, vi kör nu, vi kör nu. Vadå? Jaha, ska vi hoppa ner? Okej. Okay. Är jag också med? Nej. Jag vet inte, ingen är med. Ingen är i arenan, så vi kör på 30. Vad fan? Vi måste köra så fort som möjligt, annars kommer tiden så slut. Fan, nu hittar jag inte brasan, helvete. Jag hör nu, ja det är. Easy. Ja, vi kör på 30. Jag måste hitta brasan alltså. Vi kör bara, skitsamma vart där. Kör vi. Vi kör nu. Ja, vi kör 30. Oh, ja. 30. Nu. Nej, vi kan inte köra. Jag måste hitta brasan alltså. Nu kör vi. Du kan inte byta hela tiden, Linus. Det är bullshit. Men vi kan inte vänta för länge. Så 5 minuter på omgång. Ja, nu kör vi. Nu skiter jag med henne. Det är väl bara jag om matchen. Bara nu. Jag är one shot. Har du inte fullt HP? Nej. Oh, men fan. Du ser, Linus. Du stressar sönder. Ja, men hur kan ni inte kan ni fixa HP då? Så släka. Ja men du bara, ja kör vi, så jag bara, Ponta bara, jag är inte ens i arenan, du bara, okej, och skitsa bara, ja vi kör nu, så bara. Men vafan, jag har fan en 30 sekunder på att komma in i banan. Alltså, du är ju stressig jävla alltså. Men jag springer nog inte, så kör vi för jag fattar ingenting, kör vi nu eller inte? Alltså, ja, vi kör. Ja, okej, nu kör vi. Hur länge då? Här nu hittar mitten, ska vi fixa fullt hoppen nu? Nej, bara kör. Skitsa bara.
Okej, kör. Alltså, hur länge kör vi alltså? 5 minuter. Jag vet inte. 5 minuter. Ja, nu börjar vi då. Han börjar på 33. Okej. Oh my god. Run. Nu ska vi bara ut och chilla, Fredrik, okej? Aj! Alltså, va? Är du inte snabbast i världen, eller? Ah, nej! Jag vill inte. Jag hade väl låt den med dörrarna. Jävlar, försvinn. Oh shit. Gud, man får panik. Ja, det får jag. Alltså, jag, mina ögon hänger inte med alls. Jag bara trycker på dörren och springer. Åh, oh, jävlar! Vad spring! What the fuck? Du teleporterar in och väggen på mig. Va? Ja, det är väl desync. Aj! Nu ser jag där igen. What the fuck? Det är väl lag-server alltså. Det är desync, så är det bara. Du går inte att fixa. Du bara floatar iväg, bara slum, bara försvann. Du är för mig också innan. Jag bara, fan, svart. Jag fusk. Det är till 28 kör nu. Ja, där. Jag har den utanför, jag hör det hela tiden på. What the fuck, vad gud, vad en mindfuckar. Headshot, baby. Oh my god. Det bara, jag måste klara mig i... Kolla, nu klarar han nästan det på 3 minuter. Säg det, det är olika hela tiden. Kolla, han klarar på 3 minuter. Hur lätt som helst. Men säger du det? Det är inte så svårt. Okej, då fortsätter jag på 3 minuter. Det är easy! Easy! Okej, Fred fick 1 poäng nu. Och vi kör 3 minuter, så det funkar ju då. Ja, alltså det går. Det är bara att man måste ha lite tur också. Skulle hälsa hej då från Fyllestyle. Fyllestyle, hej då. Nu kör vi! Vilken var det som körde nu? Jag. Linus. Åh nej, han kommer klaras på 1 minut. Ja, men typ. Uff. Jag är på efter mig. Alltså det är alltid Ponta som dör först. Ponta blir alltid bara skit. Ah! Alltså grejen är, man måste ju få stanna ibland för att jag har det. Nej. Nej. Okej. Okay. Men du kan croucha också och gå typ. Vad är det jag menar? Croucha måste du göra, men du måste alltid röra dig. Va? Ah, kom hit! Va? Ah! Säg det! David! Vi börjar på... När börjar vi? 28 tror jag. Nej. 29 började vi. Det har gått 1 minut bara. Okej. Get up. Ah! Kom hit! Nope. Kom hit! Kom hit nu då! Inte! Kom hit nu då! Inte, brorsan! Varså! What the fuck? Nej! Alltså det är skit att träffa alltså. Nej, jag fastnade. Nej! Jag är med på mig. Japp. 50 sekunder.
Kom hit! Åh oh, nej! En gång! En gång! Kom igen nu då! Fan, det här är så jävla så. Det Yes! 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 Jag är det var ju ett steg, det såg du typ här uppifrån. Det är det synkt, det är det som vi gör det. Fan! Hur mycket var det kvar? 20 sekunder. Yes! Eller? Ja, jag har 20 sekunder kvar. Wow. Lämna sakerna i mitten. Nu är det Pontas tur. Och kör! Oh. Så man får croucha och springa. Ja. Okej. Okay. Så länge du rör på det hela tiden. Okej. Man hör ju en låg med croucha. Men du måste sprinta också för croucha. Ah, Ponta! Varför går du på mig först för vad brorsan? Vad har gjort dig? Ja, för att du gick på för sist. Pontas skin är lättast att se. Ja, det är den. Oj, vad är det att bli träffad? Oh my god. Panik. Oh Jesus. It pisses me off. Ginger people do have sons, right? Oh my god. Nej, vem är det? Oh. De får ju fan panik när de kommer springande. Vad fan? Du har 1 minut och 40 sekunder på dig. Schysst. Men så följde efter mig! Ja. Oh! Kolla, bra att jag inte... Va? Åh oh my god, han skjuter efter mig! Nej, för du skjuter efter mig! Mamma! Pumpa! Nej, jag springer alltid ut och hör denna! Okej, om man, ska vi köra så här, om man står still, då måste man emota. Ja. Då hörs man ju liksom. Ja, det är David. Men Ponta, 50 sekunder på er. Det är bara att lyssna på vart alla springer typ. Det är bara... Åh, oh, vad fan händer alltså? Åh, oh, chilla. Oh my god, nej! Ta mig inte! Oh, han hittar mig! Han hittar mig! Oh my god, spring. Okej, okay, har han 1 minut på sig nu eller? Eller är det slut nu? När börjar vi? Jag tror vi börjar på 24... Ja, vi slutar på 22.00. Okej. Okay. Oh my god. Jag ska få David i alla fall. Ej. Chilla. Nej, va? David, får du överleva? Det var fucking poäng. Det var fucking poäng annars. 3, 2, 1. Oh my god. Ja, det slutar bra spelat. Okej, 5, 4, 3. Lycka till. Det där är ännu bättre. Vadå? Att man motar när man står still. Ja. Det ägde. Vänta, vad? Jag blir lurad! Blockerar du in mig så att det kommer någonstans? Wow! Wow! Du slår på mig. Spring! Då har vi spring med dig! Nej! Fan också! Snyggt, David. Men säger du det? Nu gick det hur fort som helst för dig. Säger du det? Jag vet, men det är bara att träffa den här gången. Ja, eller hur? Okej, det här är sista omgången, så är vi typ vi är klar. Så ställningen står... Wow! Nice, David! Okej, så vet du... Jag har 5 poäng nu. För jag vann ju, jag överlevde förra, jag hade 4 då.
Så jag har 5 poäng. David har 2, eller? Eller överlevde du förra också, David? Då har du 3 nu. Ja, överlevde jag förra, va? Ja, ja, det, ja, det, då har du 3 poäng. Fredrik har 3 poäng, tror jag, eller? Åh, oh, Jesus. Jag tror Fredrik har 3 poäng, och Ponta har... 1 poäng. Så vi skulle kunna göra en sudden death mot Fredrik och David, sista. Så liksom, så vi får en 2. Så jag och Ponta kan jaga er. Aha, ja. Det kan vi göra, det blir om du vill. Så gör vi såhär, så sudden death typ. Det kan bli askul. Det är fan kul. Då blir det ännu mer panik ju. Ja. Ja, kör vi på 16 eller? Ja. Okej, okay. Let's see. GLHF. Let's go. Nu får ni vara tysta också, kom ihåg det. Jag har en här, jag har en jävel här. Yes. Nå! Vem är det här? Det är David! Inte jag, han snackar om. Men på närheten av Debussen. Det är strict boy. Ready to go för dig? Jag försöker alltid typ så att tänka så här, så här före hur du brukar springa. Eller typ hur ni springer typ. Come here, boy. Nope. Come here. Jag jagar David som fan. Den fast cop var ju asnice. Varför är Fredrik ens då? Vi ser inte den här heten. Oh! Det är bra spelat, David. Alltså, David fick oss båda. Alltså, jag vill dö helt.